Jag hade med några fysövningar i golftidningen och jag fick många mejl av en övning som inte ni visste hur ni skulle göra. Det var bara en bild. Jag tänkte att jag ska visa den här övningen för er. Och den här övningen är till för er som har tränat styrketräning, som har lite koll på er träning. Man börjar med en tyngd framför sig. Gå ner. Och härifrån nu är det viktigt att du böjer på benen, inte från överkroppen, utan att du böjer från benen, håller ut tyngden framför dig här. Härifrån nu trycker på med benen upp i rotation. Så rumpen, vad mjukt det kändes, men okej. Så rumpen också kommer på härifrån upp. Precis som i genomsvingen. Så rumpan kommer på. Och det här är en otroligt komplett övning. Du jobbar ju med balans, du jobbar med rygg, mage, du jobbar med ben, lår, rumpa, axlar. Ja, du får med det, alltihopa. Den här kommer göra att du blir starkare i rotationen och kan sätta grym fart i svingen i sommar. Kör då!